I'm gonna do my brother's makeup. Jag ser om man flippar upp något. Ja, det må. Är du klar? Are you ready for this? Jag är redo. Går det bra att ta presentation? Nej, brun. Vad är det där? BB-cream. Hej! Ska jag finna en plats att kan sätta en bank eller? Ja. Ska du bli först kanske? Ja, håren här. Alltså, jag tror att det är så mycket annan än så mycket prata. Mm. Lukat det. Bra, bra. Så får jag slå dig bara i kryll. Det var inte sant. Lukat det. Det är första märken. Ja, vad ska jag göra? Ska bara hämta något. Done with this shit. Det är så fint. Mm. Concealer. Concealer. Feel like you know. When I Truma, han är många. Och du har prövat att få det bort där med... Ja, det brukar ju dagstift då. Inte så mycket. Men hur får man det bort igen? Det brukar ju dagstift på stilsen här, det är sikkert. Men hur får man bort make-upen du tar på mig? Har med sminkfjärmer. Så bra. Done with that. Och vi ska ta nästa då. Är en brun? Ja. Var det gott? Ja, för det faktiskt är lite gott ut. Syns jag också. Åh, det här kommer inte så märkligt. Så får du ta mig. Åh, jag ser den då. Jag ser, oj. Ser jag? Åh, där! Åh, gud. Du ser det, jag blir någon i det. Ja, det ser det gott. Ja, det är ju bil. Det är ont. Va? Det var också sån här att jag hade också sån här att jag måste kvissa i panna för. Ja. Och så har jag mellom ögonbrynen. Och tycker så märkligt. Ska vi se så? Ja, det ser mycket. Det ser fortfarande väldigt märkligt ut. Jo, mitt kamera. I look weird. Ska vi ta ögonen här? Sånn som du tar her på høy? Ja. Nei, det er ikke det du ikke. Her er det gøy, da. Det er du? Ja. Å, nei.
Ska du göra det? Nej, jag vet inte hur kursen verkar en gång. Nu tar jag fram så jag kan ta in utan. Nu får jag den. Oh shit. Så. Eller blod kanske. Du vet att du dricker är falske. Ja. Falske är indika. Åh. Och köp det så. Vad fan är det? Bra. Ja. Jag försökte. Åh gud! Åh gud! Åh herregud. Jag har det verkligen så lång tid. Jag skulle ha en sån falsk vip på oss. Jag vet att jag har sån där väldigt ganska lång. Nu ser du åka ut. Ska jag ha på mig perik eller något? Ska jag ha på mig perik? Ja. Och hvis jag har på mig... Hvorfor farger vil du ha? Jag har bestilt här. Hvordan brukte du? Du brukar vara lätt. Den är ny. Jag har inte brukt den. Hvordan ligner mest på mig? Det där ligner mest på mig, så det tror jag. Det kommer vara hvordan, så jag svarer du. Det kommer vara den. Sånn som man har här? Den på kinnan. Den där då. Ingen farge. Ingen försörjning? Ingen farge, jag får bara lite på kinnan. Varför är jag säkert själv på farge? Jag tänkte ge mig det här varje. Okej, jag gjorde det igår då. Jag tog bara lite skar. Foundation passar inte. Det är så helt befallet. Ja. Som shitty makeup. Jag tog på full sånna grejer. På varför jag hur länge du ville filma. 5 minuter. Så jag tog på den nästa. Så det sånt så blir lite bättre. Så det blir lite bättre kvalitet. Jag vet inte, jag har inte andra läppstiftar än här. Ja, den är dyr. Så små läppar som så här. Det är sån här. Säkert tört. He's a pretty, pretty girl. I'm not pretty. Ska ta på lite. And then lip gloss. This is very dry. Gör det som jag. Men kanske likt den. Åh gud, det är så här så. Okay guys, see you later. Bye.